herregud, ditt jävla klantarkäll! Lite gammal, men det går. Lite mackor. Kaffe. Men helvete, vad fan! Fan. Men vad fan, finns det inget papper i jävla hus eller? Jag väntar inte papper att torka sig. Men fan, det är inte sant! Inte igen, för helvete! Vad fan, jävla fågeljävla! Ja, men vad fan i helvete! Jävla piff! Ja, fan! Jag hatar mitt liv! Åh, helvete! Vem är klantarslet nu då? Ja, det är du som har gjort det mot mig! Det var inte det jag kallar klantarslet! Herregud, ditt jävla klantarslet! Dumma jävla ungolida! Har du efterbliven eller? Vadå efterbliven? Nu ska du få smaka på efterbliven. Ja, ta bort grejerna så kör. Nu jävlar. Det
Tror jag den kaffe koppa. Vad helvete? Jävlar vad fel vi gör. Såg man bra där? Nej. Vadå? Måste jag kolla ner mer? Ja. Det är ju fett tungt. Oh shit, vi lägger ju om. Ah, det är ont! Sluta skratta, det är skitbra. Bort med den! Det är skitont! Nej, vi tar mig till öronen. Nej, jag kan gå ett också. Vad fan skulle det nu då?